I den här uppgiften så ska jag beräkna det här och lösa ekvationen. Och jag kommer att använda mig av den här logaritmlagen. Och jag tar och fixar in tvåan så att det står då Ln x upphöjt till 2 är lika med LN25. Sen kan jag ta bort LN på båda sidor. X2 upphöjt till två är lika med 25 5. Sådär. Och Nu ska vi ta och lösa det här. Jag tar kvadratroten ur på båda sidor och får att x är lika med 5. Sen är ju då frågan när vi har löst sådana här ekvationer tidigare så har vi fått både plus 5 och minus 5. Men då är det så här att när vi tar Logaritmen, det kan vara tionde logaritmen på ett tal eller naturliga logaritmen på ett tal. Så är talet som vi tar logaritmen på alltid ett positivt tal. Så det här X måste vara större än 0 i det här läget. Inte i det här läget. Här så går det ju både för X att vara positivt och negativt. Men här när vi börjar så kan bara xet vara ett positivt tal. Och då är det också bara ett positivt tal här när vi löser. Vi får inte något X-värde som är minus 5. Utan det blir bara 5. här.